Jag har hittat fram på den Perfekt. 30 sekunder. Det var smart gjort. Det var inte så. Du kan lämna in en anmälan till domaren kanske. 50 sekunder. Backe är på väg och klocka, Christian är på väg och en minut! Tänkta, vinn detta nu. Emma, klocka. En och 15. Christian! Ja! Grymt! Det är jävligaste gulligt jag skådat. Emma, fan. Jon klocka, oj. Vad händer det där? Jag vet inte. Det här är jag går framåt, jag står still här nu. Jag gjorde det för att göra. Jag håller det. Jag kan hålla det. Jag håller det. Det är lugnt. Det är nog först. Vad är det? Det går inte. Bra! Två minuter! Bruno!